I B-uppgiften så ska jag beräkna sannolikheten för boom, boom. Och då går jag först längs den här vägen. Vi ska se. Oj! Se om jag får någon ordning på det där. Först går jag till boom. Och så skjuter jag boom en gång till. Så ska jag gå ner hit igen. Gå ner dit. Och så tar jag av längs vägen 0,1 och multiplicerar med 0,1. Så det blir alltså, oj, nu blev det, det. 0,1 multiplicerat med 0,1. Det här är detsamma som 0,01. Så sannolikheten för bom, bom är alltså 0,01. Alltså en procents chans till att missa båda gångerna.